Det här är robust wifi-länk från Serio. Och häng med ska jag visa om den tål vad tillverkaren lovar. Det här är en IP68-klassad länk ifrån Serio. En länk för wifi som kan fungera som brygga, repeater eller accesspunkt. Den är avsedd för svenskt vinterklimat och den finns i modeller med extern antenn eller med inbyggd antenn. Jag tänkte visa hur väl den här klarar svenskt vinterklimat genom att vi stoppar ner den i en balja fylld med is och kallt vatten under en timme. Jag tänkte också visa hur bra den kommer igång efter att vara nedkyld till 0 grader under en längre stund. Börja med att placera accesspunkten i en tank fylld med is. Fyll på med en kanna kallt vatten. Och sätt din dator på att pinga accesspunkten. Och sen vänta en timme. En timme senare i engradigt vatten. Accesspunkten svarar på ping och fungerar precis som den ska. Nästa test ska vi köra en kallstart på accesspunkten. Den är avslagen, den har ingen strömmatning. Vi stoppar ner den i samma tank som förra gången med is och kallt vatten. Och sen väntar vi en kvart ungefär. Även den här gången är vattnet ordentligt kallt, runt 1 grader plus. Och då spänningssätter vi enheten. Och som ni ser så funkar det alldeles utmärkt att starta enheten fast den har varit utsatt för kyla. Som du säkert förstår av våra tester så är det här en pålitlig länk. Mer information finns på vår hemsida www.induowireless.com. Undrar du något kan du också slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade.